Så roveren byrjar med til en hesar her, kvinnerne, og i gåvun Aron, som kappast 4C, og i sin mastersklassan hon. I aldri at Fortuna ur Vestmanna leis i åtta. Fortuna ur Vestmanna leis i åtta. Men Vutsinger gonger vel eisne, og han kommer kanskje fram av Fortuna. I aldri det. Og hver annar, i aldri eisne, Salmon er vel vi. Och till Anja som dragnar bort från mitten här. Bär ju bisperen och tvöra batren och tinter är i eisne väl vi. Men jag halte att Fortuna ur Vestmanna är främst. Och så gärna Vutsinger. Och det är inte en ekva moni här. Här är en halv skotare moni kanske. Kvör är så nummer tre. Det kan vara... Man kan vara Salmonter kanske. Nej, det är det kanske inte. Det är nog bisperen. Bisperen halte är nummer tre. Och så gärna blev vi hinner trutcher ekvilliga jauner, tvöra batren, tinter och salmonter. Fortuna ur Vestmanna och Adda. Halvan skoten framan fyra Vutsing ur havn. Och så gärna atterbäran halva skoter till Bispen ur Mivaje. Och hinner trutcher blev alltså jauner, tar er tre kvart boss långt attan fyra kanska. Och det är alltså Bispen och tinter och salmonter. Vestmanna kvinner av åtta framvegis. En skot framanfere Vutsing. Og Vutsinger får reisende kapping fra Bispenon, som ganger vel. Og Bispenon hever usynelig reisende kapping, særlig kanskje fra Tinte og Sølmonte, med en tvørabateren Draknare Sinter. Men ønsken er færen heila bostlangt at om nekran. Fortuna nummer ett. Vutsinger nummer 2, Bisperen nummer 3, Tinter nummer 4, og så gjerne Tvørabateren og Salmonter, nok så jauner. Vi færa så smått at narskast målan hon. Det er samme støvan. Fortuna nummer 1, og det er en slæker skoter, halte jeg, Amone, fra Fortuna til Vutsing. Og Vutsinger, han heldre ikke mer enn han halvans god, hvis det så fratt, framme for Bispen. Og Bisperen, han i søgneleie, en skod, kanskje framme for Tint. Men så ble vi da større måneder til henne på batene som etter er det. Tvøra batene ligger en av oss langt, at han for Tint. Og tvøra batene er kanskje en halva oss langt framme for Sølmund. Så får vi inn om målene. Og nå herner kappingen her framme. Nå Vutsinger ferne genka. Vutsinger narskast Fortuna. Og i alle Vutsinger lukker som drever bæg i Bispen og ikke minst Tint framvisser. Så her ser her fyra fremste batene. Her er det rettelige jauner. Tinter konkurserer vel. Og jeg feida til at Fortuna kanskje er nummer ett framvis, men nå får vi til å telle stavnarkjøtt. Fortuna og Vutsinger og Tinter. Her er nesten stavn om stavn. Og så ligger Bisperen og halvun Vutsinger kanskje. Og så er en god boss langt atter til Tvørabaten, og kanskje en atter til Sølmont. Her ble vi en rattelig en god kapping her med den hese trutcher fremste baten her. Vi er ferdig å komme inn av halvun målet nå. Og nå er spørningeren for er av åtta. I halte nesten av Vutsinger teker Fortuna nå. Halte av Vutsinger er ferdig ved å få Fortuna atter. Han hever kanskje åta så utreka stavnen framom. Vutsinger stavnen undan Fortuna. Men nu halte jag Fortuna lyckas som svärra rätter. Finnas i tjusner. Nu har det varit åtta att han vägen. Och tar tåka lasten atter halte jag. Tar finka lyckas som syns stavnen framom hin. Så tar fylltjast in efter. Detta kan bli äckligt spännande. Tinter röntar sig vid en i ett sökt. Men han datt atter av halvan Vutsinger nu halte jag. Och atter fyra är Bisperen kommande lyckas som vaknar vi vid, och han får kanske annarskast och täcka tint. Och att han får lyckas så, tvöra batteren och Sølmonter anna gåa boss långt, eller kvad det är, att han får det. Ja, här är det spänningar till det sista. I halvtid av Vestmanna kvinnor, tar det kvar, tar er framvis främst där. Men Vutsinger regnar att geva dem en skarpan gäng, här är stått i mitt där. Vi har minion 100 meter efter mål. Vi får annarskast här, och det här är en ordentlig renning här mot ändan av vattien. Jag vet inte kvar är främst där av dem. Kanske är Fortuna där främre. Fortuna är kanske akkurat framför Vutsinger, men det stittes kanske här nu och i själva ändas bort någon vid narskas mal någon.
Och det är alltså bara en stauner av Moni halvt igen. Jag vet inte hur stauner vi är runt allt att komma mål. Nu kan Skåtsjöngren komma fyra sig. Det blir skott om skott. Jag vet inte hur vann av dem. Och så halvt igen att det blev Tinter och sen blev det Bisperin och sen blev det Tvöra Batren och sen blev det Salmon. Jag vet inte om jag ska ta det att säga att det kan vara lika mycket jag säger, men det har varit serie javner, kanske varit av Utsjöngren. Men det kan gott vara att Forstånda klarar det. Men Solveig, det har varit du bättre nu. Ja, nei, det skal jeg si at det er sånn at det var Hesen Batren, Tankvite og Havna Rørafella, Vortsinger som vann hentan Røveren. Nummer 2 ble Forstona ur Vestmanna, og nummer 3 var Tintur ur Gøt ur Lorvøk. Nummer 4 ble Bisperen ur Møveie, nummer 5 ble Tvøra Batren, og nummer 6 Sølmundur Tjakaprafella NSOI. Jeg vil at vi tog inn om et løyde bil. Ja, han har satt att blev faktiskt en öjla gå och rower. Här har ju alltid varit så jauner tar vi då sätt där kappas, men här var alltså här var Neckborn på att ta skift i center och Fortuna Westman och Wuchinger helt här var äckle jauner. Ja, men det var där att han vann efter. Det var en öjla spännande rower. Fortuna var han på att som lägger sig upp där då var kom då för bo starten och gott och väl. Men och han helt lösna alla vägen efter, men Wuchinger blev vi hänga oj och det tar lockar så ända annat. Ja, så bara vi alla sjösta. Det är det. Vi alla sjösta ända. Ja ja. Jo jo, en spännande då. Ja. Ja, som du säger akkurat det här så bara att det blir ofta när skilda sig neckmara sånt. Ja. Men det var det. Det var bara. Nej, det var inte sånt att det på mitten det där. Verkligen så nej. Ja, nu är två rådar efter. Och det är så det gjort. Och nu är det fem man för gentler och och när vi färre att hålla mig runt det som efter det så färre vi bara beinalla in av Mali och få att det enda liga botta och se att det här spalde jag. Görs väl Solby? Ja, här kommer Ursliet och tjänst sex manna förrum vid kvinnon Masters. Det var Wuchinger ur Havn som vann rövren och det här gjort det här vid tygene 5-0-6-20. Nummer 2 Forstona ur Vestmanna, tygene var 5-0-8-0-3. Nummer 3 Tintor ur Göte och Lorvøk, tygene var 5-0-0-0-20. Nummer 4, Bisperen ur Møveie, nummer 5, Tvøra Batren, og nummer 6, Sølmundur Tjøkaprøve for annen NSOI. Det var Wuchinger som vann 6 mann av farsrøren Masters av Ølåsøke, og det gjør det der vi tog inn 5-0-6-20.